Ej för det starka i världen, men det svaga. Ej för krigare, men bönder som har plöjt sin jordlott utan att klaga, spelar en gud på flöjt. Det är en grekisk saga. Vem spelar på en pipa en låt av gryningsluft? För himmelsk att begripa, höjd över allt förnuft. Vem äger lösenorden, flöjtvisans dolda text? Vem spelar på jorden för djur och växt? Vem är den gode herden som för sin flock i vall och som med gräs förser den och toner av kristall? Vem går på betesängar i sommardagens kvalm och sover bland drängar på jordisk halm?